Tunga slipers, ännu tyngre räls. Järnvägsarbeten är krävande och då behövs redskap som tål riktigt tuffa tag. Som Engcons nya Grip, GR20RR. GR20RR, som står för Grab 20 Railroad, har tagits fram av Engcon i samarbete med ett antal svenska järnvägsentreprenörer. Resultatet är en Grip som är löstagbar och har hög hållfasthet. Den ger även en bra angreppsvinkel mot det som ska gripas och lyftas, tack vare att gripen är nedvinklad. Niklas Thunberg har 11 års erfarenhet som grävmaskinist, men de senaste 3 åren har han enbart jobbat med olika järnvägsarbeten. Den Hydrema 1700C som man kör är utrustad med en Engcon tiltrotator samt redskapsfästet Easy Oil med automatisk hydraulanslutning. I mitt jobb så behöver man ha en extra stark grip. Så när man lyfter typ 4-5 rälsskenor så handlar det om 4-5 ton. Måste man kunna lita på gripen att den inte ska gå sönder. Då Niklas utrustade sin maskin med Engcons nya GR20RR fick han det perfekta redskapet. Gripen är robust och stark. Niklas kan jobba hårt utan att vara orolig för att gripen slits ut i förtid eller havererar. En annan fördel är att gripen är nedvinklad 35-42 grader beroende på val av fäste. Något som är bra med nya gripen är att det är en bra vinkel, att den vinklar ner så man kommer åt mycket, mycket bättre. Det tunga jobbet fortsätter till långt in på kvällen, men Niklas är inte bekymrad. Med GR20RR har han fått ett bättre grepp om sitt jobb och bättre grepp om lönsamheten.